Jag och mina världssyskon önskar er god jul och gott nytt år från ett julpyntat värd hem i North Carolina. God jul! Tjena, tjena! God jul och gott nytt år önskar Saga från Angers i Frankrike. Hej, hej, Gry här. God jul och gott nytt år från Ohio och här i våran gran. Hej, hej. Jonas här i, just nu i Whistler i snöiga Kanada. Tänkte bara önska er en god jul och ett gott nytt år. Tjena, tjena. Gustav här från Colorado Longmont och jag vill hälsa er alla en riktigt god jul. Hej, det är Nicolina. God jul och gott nytt år. God jul önskar vi på Explorius.